Hon har aldrig brytt sig riktigt om vad folk tycker och tänker. Och jag är väl lite mer så alltså att jag tänker mycket så och vad andra ska tycka och tänka och nej. Alltså så, men hon är väldigt så, Alltså hon är väldigt så, det löser sig, skitsamma. Alltså, ja, väldigt så. Det löser sig. Lines on my face run deep, baby, and the dust in my hair is from your floor. My eyes are full of things that I can't keep. These hard hands can't hold you anymore. Förändrades ju ganska, alltså till utseendet ganska mycket eftersom alla mediciner gjorde ju allting med henne. Och det kändes ju bara så sjukt att se alltså, min andra halva, den som är likadan som jag, förändras så. When I go out, shake the dust out of my head. Just can't see no lamb's blood on your door. But don't you worry about me. This heart don't belong to you no more. Umgås med kompisar, alltså var gemensamma kompisar. Varje gång jag träffar dem eller så känns det ju, det är ju alltid något som saknas liksom. Det fattas ju alltid någon.